Nu får vi ta steget in i adventstiden och i ett nytt kyrkoår. Mässan den första söndagen i advent börjar med det introitus som lyder: Till dig, Herre, upplyfter jag min själ. Min Gud, på dig förtröstar jag. Låt mig inte komma på skam. Låt inte mina fiender fröjda sig över mig. Nej, ingen kommer på skam som hoppas på dig. Systrar här i Heliga Hjärtas kloster sjunger denna bön och lyfter våra hjärtan i gemenskap med hela kyrkan, alla troende, och ger på så vis röst åt hela världen. Till dig, Herre, upplyfter jag min själ. När du och jag ber: Till dig, Herre, upplyfter jag min själ, drar vi liksom med oss hela den värld som vi är en del av. Och Herren själv svarar med löftet att ingen ska behöva sakna hans nåd, hans hjälp, tröst och godhet. Under adventstiden riktas våra blickar på ett särskilt sätt mot jungfru Maria. Vi ser hennes ja till Gud, till en för mänskligt förstånd omöjlig uppgift. Men i detta ja finns också ett nej. Ett nej till det onda, till förtryck av mänsklig värdighet, till maktfullkomlighet och förminskning av oss själva och andra. Det är som om hon vill säga till oss: ni är alla ljusets barn, ni tillhör inte natten eller mörkret. Detta är löftet, att vi genom Kristi ankomst i världen har fått del av ett oförstörbart liv. Denna adventstid blir annorlunda för många som för nästan kärlekens skull måste avstå från gudstjänster i kyrkan. Så låt oss be om ännu djupare kärlek till Kristus i ordet. För det är ju vad advent betyder: väntan på Kristi ankomst. Han är ordet som blev kött. Han blev människa för oss. Han är inte långt borta från någon enda av oss. Låt oss tänka på det när vi tänder det första adventsljuset. Vi ber när vi tänder ljuset: Kom, Herre Jesus.
Kom in i mitt hjärta och gör det till en värdig boning för dig. Kom, Herre Jesus, till din kyrka och låt henne fyllas av kärlek och vishet. Kom, Herre Jesus, in i din värld så att den blir en plats för varje människa att leva och mogna, att växa i tro, hopp och kärlek. Amen.